Allez, Guillaume, là. Bon, relax. Prends l'état. Un état. Caviar, persilja, mellan. Lite gråhamsmjöl. Nu ligger de här och fräser. Nu är jag vänd på dem. Nu ligger de här och gosar, vet du. Smöret. Satan, vad gott det ska bli, vet du. Sådär då. Det är klart. Klart för käk, vet du. Strömmig med hemlagat mos.